Okej, hörni, breaking news. Grannen Alex, som ni kanske känner till ifrån Jockiboi-tiden, alltså den tiden då Jocke och Jonna gjorde pranks på en annan YouTube-kanal som hette Jockiboi. Ja, han var ju granne till Jocke och Jonna och därav fick han också namnet grannen Alex. Han växte ju sedan enormt på sociala medier. Han blev folkkär, fick flera hundratusentals följare både på YouTube och Instagram, men sen så bara försvann han. Och många har undrat vart grannen Alex tog vägen någonstans. Han hamnade i ett missbruk, han satt inne, han tappade kontakten med Jocke och Jonna helt. Men nu så har han alltså kommit ut på en intervju på Anjos YouTube-kanal där han pratar om varför han försvann. Men han pratar också en hel del om relationen till Joakim Lundell och varför de inte har någon kontakt med varandra idag. Okej, så grannen Alex säger bland annat att Jocke var en väldigt hetsig chef, om inte han kom till inspelningsplatsen 2 minuter efter Jocke hade ringt och kunde Jocke flippa ut totalt. Han sa också att många av de här pranksen de gjorde back in the days var fake. Att man fick spela om dem eller att man ibland liksom stageade pranks. Och hörni, 2017 så var det ett stort bråk mellan grannen Alex, Kristoffer Berg och Joakim Lundell efter att Joakim Lundell hängt ut grannen Alex och Krille Berg på sin YouTube-kanal efter att grannen Alex och Kristoffer Berg varit på någon fest och tagit kokain tillsammans. Okej, hörni, ni kanske inte minns det här bråket, men ni kanske minns det här mimet som cirkulerade på sociala medier där man kan se Jocke säga 75 000 brorsan. För att min bror ska sluta då hålla på mot mig så kostar det mig 75 000 enligt honom ska jag betala. 75 000 brorsan. Ja, det var någonting med att Krille Berg ville ha 75 000 för att sälja sin YouTube-kanal. Jag kommer inte ihåg vad fan det var. Jag minns bara mimet. I alla fall, efter det här så blev ju Jocke och Kristoffer Berg ovänner med varandra. De pratade inte med varandra på x antal månader. De har nu löst det, de är vänner, allting är fine. Vi pratar alltså om ett gammalt drama back in the day. Men på den tiden så fick vi ju höra Jockes sida av myntet och vi fick höra Kristoffer Bergs sida av myntet. Men man fick aldrig höra grannen Alex sida av myntet. Men nu har alltså grannen Alex ställt upp på en intervju på Anjos kanal där han säger att han tror att allt det här berodde på att grannen Alex och Joakim Lundells bror Kristoffer Berg hade en väldigt bra relation till varandra. En relation som enligt grannen Alex kanske gjorde Joakim Lundell avundsjuk. Han går också vidare och säger att han tar på sig att han tog kokain på den här festen. Jocke fick reda på det. Jocke blev väldigt rädd över att bli cancelled, att skiten skulle läggas på honom. Och därför så tog han också över Alex sociala medier och skrev massa saker. Men för att rädda sig själv enligt grannen Alex. Alex går också vidare och säger att han inte har någon relation till Joakim Lundell idag. Han säger också vidare i den här intervjun att han tror att det här beror på att han inte hade någon motivation till att göra YouTube. Och efter att han då slutade med sociala medier blev han då irrelevant och då vill tydligen Joakim Lundell inte ha någon kontakt med grannen Alex. Okej, hörni, men om jag ska ge min åsikt på det hela eftersom att det här ändå är en specialshow så tror jag faktiskt att Joakim Lundell hade väldigt mycket att göra på den här tiden. Han brandade om ifrån Jockiboi till Jocke och Jonna. Det var alltså en helt ny YouTube-kanal som man ville få över publik till. Samtidigt så var de mitt uppe i en flytt. Luna Bell kom väl i samma veva. Och då får man också inte glömma av att Alex hade hamnat i ett missbruk, rörde sig med vänner som kanske Jocke inte ville förknippas med eftersom att han är rädd för sitt brand. Grannen Alex säger ju också i den här intervjun att han bland annat suttit inne. Och det här kan ju vara en bidragande faktor. Alltså att Joakim Lundell, som ändå har ett stort brand, mycket samarbeten, många kunder och så vidare, kanske är rädd för att förknippas med en person som då hamnat lite snett. Men det här är bara vad jag tror. Jag kanske är helt ute och cyklar nu, men det lär vi få reda på alldeles strax. För jag ska snart ringa upp Joakim Lundell om ungefär 2 minuter och fråga honom hur han ställer sig till allt det Alex sa i den här intervjun. Jag har blivit bombad av er i DMs där ni vill att jag ska kontakta Joakim Lundell så att han får stå till svars för det som han har blivit anklagad för av grannen Alex. Och så att vi får höra hans sida av hela den här situationen.
hörni, jag skulle precis ringa upp Joakim Lindell, men innan jag gör det så vill jag bara säga att jag släppt ett nytt avsnitt av Exclusive som jag har tillsammans med Arman. Podden finns överallt där poddar finns, och i dagens episod så pratar vi bland annat om YouTube-kreatörer som har hotat oss bakom kulisserna, okej? Det gick till och med så här långt att Arman fick lämna sitt hem och boka in sig på hotell för att folk var ute efter honom. Legit, det här avsnittet är det bästa avsnittet som vi har släppt so far på Exclusive. Ni vill inte missa det här. Och utöver det här så pratar vi också med Arman som nu har tagit plats på Clue News. Hur han såg på alla influencers. Nu har han ju sett vad alla de här kreatörerna skriver bakom kulisserna eftersom att han har tillgång till Clue News Instagram-konto. Alltså, ni vill inte missa det här avsnittet. Jag lovar er. Men nu ringer vi upp Joakim Lindell. Okej, vi har med oss Joakim Lindell på länk. Tjena Jocke. Tjena, tjena. Allt bra eller? Jo då, det flyter på. Du då? Jo, fan, det rullar på. Jag tänkte på det här. Har du sett grannen Alex intervju på Anjos kanal där han pratar lite grann om incidenter mellan dig och honom back in the days? Jo, jag såg intervjun och kände väl att kul att se honom igen. Det var framförallt väldigt länge sedan jag såg honom nu. Ni har ju liksom inte någon direkt kontakt längre, va? Nej, vi kan prata och skriva lite då och då. Men det finns inget fientligt på min sida. Det är ju bara kärlek liksom. Man har ju väldigt, väldigt många fina minnen ihop. Och väldigt mycket stor del av ens liv och vad man har gjort har ju han varit en del av. Mm. Men om vi går in och pratar lite grann om det han sa i den här videon, för det hade varit väldigt intressant att få höra din sida av myntet liksom. Och vi vet ju att det har ju ständigt varit en debatt kring era pranks, att de ska ha varit fake. Det har varit andra YouTube-kreatörer som har byggt sina karriärer runt att försöka exposa att era pranks är fake, som Hydra till exempel. Alex hävdade ju i den här videon att många av de här pranksen ni gjorde var fake. Några spelade ni om och andra stageade ni. Har du någon kommentar på det? Ja, alltså jag är väldigt glad att han sa det väldigt ärligt. Med tanke på att vi inte har kontakt idag så skulle han ju kunna sagt vad som helst. Men jag är väldigt glad att han höll sig till sanningen. Och jag tycker väl kanske inte riktigt som du beskriver det, så uppfattar inte jag det. Utan han sa ju ganska tydligt att vi försökte göra alla äkta. Men det har ju också sagt genom åren, vi gjorde så sjukt mycket omtagningar. Det har jag liksom varit öppen med. Så jag tycker inte det var något konstigt alls med det han sa. Han skulle ju kunna, med tanke på att vi inte har den kontakten idag, bara, nej men allting är fake, alla spökjakt är fake, det är skit, allting. Så jag är väldigt glad att han ändå hade den respekten och talade sanning. Han hänvisar ju också till något prank där med något snöre där någon bil åker iväg. Det var i alla fall stageat liksom. Ja, men det stämmer ju. Det har jag berättat för många människor. Och det var ju för att det var så pass farligt. Att hade det här snöret knytit ihop sig på något sätt liksom, då hade ju vi mördat honom. Mm. Då hade han ju stendött liksom. Ja, exakt. Jag tänker på det också, att vad fan spelade det för roll egentligen om pranksen var fake? I slutet av dagen så är det ju underhållning. Folk diggade det de såg. Sen, det blir också lite roligt att man får sitta och tänka och så här, är det fake eller är det inte fake? Alltså man kollar reaktioner och sånt där. Jag fattar inte varför folk har hakat upp sig så jävla mycket på om det är fake eller inte. Förstår du vad jag menar? Ja, men för mig var det mer en befrielse att så här, skönt, en person jag inte ens har kontakt med kan bekräfta att vi försökte göra i stort sett alla pranks helt äkta. Mm. Och det är ändå skönt för mig eftersom det har varit genom alla år. Alla är helt uppgjorda. Mm. Men Alex säger ju tydligt att nej, vi försökte göra alla äkta. Och det gjorde vi. Okej, men om vi går vidare här då. Han säger också att du var en jävligt hetsig chef. Alltså att du kunde ringa honom. Och var inte han där på 2 minuter, då flippar du över. Stämmer det här? Har du någon kommentar till det här? Det är klart det var väldigt hetsigt då. Men jag kommer liksom inte kommentera hur han var eller hur jag uppfattar saker. Jag tycker inte det är hemma på internet. Mm. Han har säkert en bild av saker. Jag har en annan bild av saker. Jonna kanske har en tredje bild av saker. Mina bröder kanske har sin bild av saker. Daniel har sin bild hur det är. Och jag låter alla ha sin bild. Men jag väljer att behålla min bild för sig själv. Och det är dels av respekt för att vi har haft en så lång vänskap, Alex och jag. Och dels över att jag har växt ifrån för länge sedan. Framförallt att
För det blir så. Skulle jag liksom berätta min version så blir det någon form av smutskastning. Och jag kommer inte att göra det. Nej. Det kommer aldrig hända liksom. Och det är därför liksom folk kan fråga mig i 100 år. Vad händer med grannen Alex? Vad händer med Riley? Jag berättar inte det. Nej. Jag har haft en relation med de här människorna. Och då har jag respekten för de människorna. Men skulle du ändå säga att du är en hetsig chef? Det är lite intressant. Nej, alltså jag är väl hetsig om man missköter sig. Alltså, jag är väl som alla andra. Jag kräver väl att ska man vara med på någonting så är man där i tid och gör sig bäst. Det kanske inte lekt med mig och det kanske var där det skilde sig liksom, för mig. För honom kanske det var lite mer skoj för mig att jobba sig. Jag vet inte, jag vill liksom inte lägga in orden liksom, för då öppnar jag någonting. Mm. Mellan raderna säger jag då, ja, men han var lat. Nej, det var inte det jag menar. Liksom, man uppfattar saker annorlunda. Mm. Och jag känner att idag det spelar inte så stor roll. Liksom. Det här är liksom sju år sedan, typ sex år sedan. Mm. Det jag minns idag är jättemånga fina liksom, minnen med Alex. Och från min sida var det kort att jag fick barn. Mm. Jag kanske inte ville umgås med dem han umgicks med. Jag kanske inte ville vara i vissa miljöer. Så handlade det från mitt håll. Utan att smutskasta någon. Nej, jag tycker bara det är intressant för att jag själv kan relatera till att jag själv kan vara ganska hetsig mot bland annat Arman. För att YouTube, det är hetsigt. Okay? Man är stressad. Det är siffror som går upp, det går ner. Och man vill hela tiden liksom, ja, men komma med nytt fresh content. Så att, ja, jag kan i alla fall relatera till den frågan. Men... Men jag kan absolut vara hetsigare förr. Alltså idag är det mer, är det inte kul så skiter vi i att spela in YouTube. Alltså på den tiden, det som Alex beskrev att jag ville vara störst, det stämmer 100%. Det var därför liksom, det var ett krig liksom. Jag ska vara störst, jag ska mest visningar. Det är inte jag idag längre liksom. Ja, men du hade liksom ett krig med dig själv kan man säga. Ja, det skulle bli bättre och bättre och bättre siffror och det var guldtuber man skulle vinna. Liksom. Det var, jag tror att det var från alla kreatörer, det var inte bara jag. Liksom. Det var hetsigt på YouTube. Om vi går vidare här då, så Alex lyfte ju också det här bråket som du hade med din bror Krille 2017. Där du och din bror hade mycket tjafs fram och tillbaka på sociala medier. Och det finns ju såklart två sidor av ett mynt. Och enligt Alex så kanske det var att du var lite avundsjuk på att han och Krille hade en bra relation. Alex tog in och sen så fick du reda på det här, säger han. Och du blev lite rädd för att bli cancelled. Gjorde en hörna av en fjäder enligt honom. Tog hans mobil, skrev massa saker på hans story. Att du bara gjorde allt för att typ rädda dig själv. Vad har du för kommentar till det? Jag tror väl att Krille och jag är ganska rörande överens. Bara vad som händer då, utan att blanda in Alex i det hela. För jag vill som sagt vara inte smutskasta. Krille och jag är ganska liksom, överens om att absolut, jag blev jättearg. Kanske blev lite för arg. Nej, men jag tror väl idag att Krille och jag är ganska överens hur vi ser på saken. Då. Alltså, vi var alla ganska unga, omogna. Och jag hade kämpat förbannat hårt uppåt från en trappuppgång där jag inte hade någonting. Och för mig var det kanske på liv och död att bjuda in folk på min kanal, så sköt er kort sagt. Sen är det såklart att alla får göra precis vad de vill, men det kanske inte så resten av alla människor utifrån ser det. Utan jag tror att alla som lyssnar och även du, Klu, vet att jag får skulden för vad alla gör. Det är så det funkar. Mm. Hade det inte varit så kanske inte hade reagerat på det sättet. Men jag är van vid att jag alltid får skiten för vad alla andra gör, kort sagt. Ja, det var faktiskt det jag tänkte fråga dig härnäst. Att, varför kände du att det skulle liksom komma på dig när du inte hade någonting med det här att göra? Du var inte på festen, du umgicks inte med honom, du drog inte cola med honom. Det var liksom bara grannen Alex. Varför kände du att liksom, så här, nu rasar din karriär på grund av honom? För att jag alltid har fått skiten för vad alla andra gör, om det är någon runt omkring. Det är inte personen i fråga som nämns, utan det är Jockes bla bla. Ja, det är facts, faktiskt. Nej, men kort sagt, alltså, han får ha sina känslor. Jag respekterar att han känner det han känner. Jag kanske upplevde allt på ett annat sätt. Och för mig så kanske det fanns andra anledningar på mitt håll varför kontakten uteblev mer och mer. Men i grunden idag så känner jag bara att Alex är en jättefin människa. Så han har ett väldigt gott hjärta. Att bilda familj med Jonna, liksom, det har alltid varit min prio. Och familjen är alltid prion. Liksom. Mm. Jag umgås mindre överlag med
det blir mest de man jobbar med, man träffar ofta. Alltså, du vet ju själv, du var barn, alltså, det är ju ens prio och det upptar fruktansvärt mycket av tiden. Innan var det kanske lite mer lek och sånt, om man hade tid att gå ut och festa och sånt. Alltså, jag dricker liksom inte ens längre och sånt. Det blir ju mindre sånt. Men om vi avslutar här då med hans sista påstående då. Det är att ni bröt kontakten. Enligt honom ska det här vara på grund av att han inte var motiverad till YouTube. Och när han då inte gjorde YouTube så blev han irrelevant. Och du vill liksom inte vara vän med folk som är irrelevanta. Vad har du för kommentar till det här? Nej. Alltså, som sagt, vad känner han att det var så får ju han känna så. Men jag har aldrig varit en person, inte ens på den tiden när man backar tillbaka så många år, som var tvungen att umgås med människor som var relevanta. Jag går liksom aldrig på galor eller events eller på kändisfester eller någonting. Så, och de flesta av mina närmaste vänner sysslar inte med sociala medier idag. Så nej, det känner väl inte jag. Utan det hade väl mer med att göra. Vi flyttade till huset, Luna Bell kom. Det var massor helt plötsligt tv-serier, det var Discovery. Det var ett annat, alltså livet tog en annan vändning. Ja, och precis som han kanske säger i den här intervjun, han hamnade snett, började med droger, satt i fängelse och lite sånt. Det kanske sånt som hör in också, jag vet inte. Den kanske absolut, alltså man ska ju reflektera från båda håll om man kan inte göra bättre. Jag kanske kunde ha hört av mig lite oftare och frågat hur han mådde, bara liksom en sån kort grej. Men det är ju saker man alla kan göra bättre i alla relationer när det har gått lite tid och man reflekterar tillbaka. Avslutningsvis då, känns det som att relationen med grannen Alex är ett avslutat kapitel, eller tror du att ni kanske löser det i framtiden och börjar umgås igen? Jag kommer aldrig nå tid alltså, för den typen utav relationer. Liksom, för att familjen är ju som sagt, min lediga tid, den lilla tid jag har, vill ju spendera liksom, med Jonna och barnen. Men jag hoppas att han kan komma förbi er och hälsa på och sådana saker. Det är ju samma sak med Jacke liksom. Alltså, jag vill som sagt inte smuska så något, men när du har barn och sånt, då finns det vissa miljöer som man kanske vill hålla barnen borta ifrån. Sen är det upp till var och en vilka miljöer man rör sig i, vad man brukar och inte brukar liksom. Och jag kommer aldrig liksom, jag själv har hamnat sjukt snett i livet så många gånger. Och jag vet hur lätt det är att göra. Det har ingenting med att göra om man är en dålig person eller inte. Och jag tycker skitsynd om Alex att han, som han berättar i videon, att han liksom hamnar i missbruk och sådana grejer. Alltså jag har all respekt för sånt liksom. Jag anser inte att man ska kasta skit på människor som missbrukar, utan det är en sjukdom. Alltså någonting man behöver ha hjälp med och någonting man behöver ha stöttning med. Alltså att kasta skit på någon som missbrukar är det sista man ska göra. Men när man har barn så kan man ändå liksom inte utsätta barnen för vissa miljöer. Jag älskar Jacke liksom. Jag kommer alltid göra liksom. Han är jättevälkommen att vara en del av mitt liv, men det finns liksom, jag måste ändå kunna sätta vissa krav liksom. Även om saker han gör är upp till honom, så måste vissa saker också då vara upp till mig liksom, vad jag släpper in liksom i barn som är liksom 3 och 5 år gamla. Men det finns som sagt bara kärlek till båda personerna från mitt perspektiv och håll i alla fall. Ja, men det är fullt förståeligt, och någonting som är väldigt intressant här är att väldigt många har ju tipsat mig om just den här intervjun, och många tycker att grannen Alex har typ exposat dig och sådär. Men du ställde ju upp på ett avsnitt av min podd Exclusive, och den spelade vi in för flera dagar sedan, och där pratade du redan öppet om allt det här med pranksen och sånt där. Så det är liksom ingenting som är exposat. Det här var någonting som, ja, men ja, du hade ändå tänkt att prata om det liksom öppet. Nej, men jag tror väl att det är att folk har missat det gamla också. Jag har sagt 1000 gånger att vi gjorde jättemycket omtagningar och sådana grejer. Och de pranken som ligger uppe, en hel liksom omtagning, massor av dem. Det är liksom, jag har varit uppe med alla de här sakerna. Sen om folk inte har tagit del av det, en annan sak. Och sen för andra så är det liksom 7 år sedan. Det är alltid så här när det är någonting som har med mig att göra. Ja, vi ska prata med det här som hände. Okej, hur länge som var det då? Nej, 12 år sedan, 13 år sedan, 7 år sedan, 6 år sedan. Ja. Jaha, ett halvt liv sedan menar du? Folk har svårt att vända blad helt enkelt. Men ja, och
folk får gärna ha jättemycket åsikter om mig, men jag ska aldrig prata om någon, och det gör jag inte idag heller, och då kan de flesta intyga. Mm. Jag sköter mitt, så får folk sköta sitt. Men jag vill ändå tacka för att du tog dig tid att vara med, och nästa måndag så kommer det komma ut en intervju med dig, Joakim Lindell, på Exclusive, alltså där poddar finns, så missa inte det. Tack för att du ställde upp, Jocke. Ingen fara, ha det bäst.